Det här är Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Hur länge har du varit ihop med din tant? Ja, ett och ett halvt år. Ja, okej. Okay, det var ju... Ja. Ja, det är ju nykär. Du menar att det är dags att... Nej, det är bra. Byta årsmodell. Vart är ringen, undrar vi? Ja, den finns inte ännu. Så att, nej. Men, ja. Nej, men jag bara tänker som den, i det yrkesliv du har, så har du ju sett för- och nackdelar med allt, kan man ju säga. Ja, verkligen. Jag har blivit lite luttrad. Alltså, jag har ju intervjuat många kändisar när de har varit jättekära och sen så har de gift sig och sen så har jag tyvärr behövt ringa och fråga. Jag har hört rykten om att ni ska skilja er och så har de sagt, ja, tyvärr så är det så. Och sen något år senare så ringer jag en. Ja, jag har hört att du är kär igen. Ja, men jag har aldrig varit kärare. Så. Äh, skönt. Såklart. Ha, ska vi gå tillbaka till... Ja, vi släpper Hans Kimoda då, ditt privatliv. Så tar vi, snackar vi om lite kändisar istället. Ja, det kan vi göra. Ja. Det kan vi göra. Nu ska vi inte prata riktigt privatliv om Åsa Westerlund. Det är den här New York-frun med otroligt härliga läppar. Ja, just det. Just det. Så ser hon ut. Hon har en vovve utav det enormt konstiga rasen Pratschke Kryssarik. Sigge. Sigge. Han heter Sigge. Vet du det? Ja, absolut. Jag har träffat Sigge. Du har järnkoll. Herregud. Ja. Då kanske du till och med vet det jag ska berätta. Han hatar sossar. Va? Ja, det var en reporter hos oss som intervjuade henne och det visade sig att hunden hatar sossar. Så fort hon nämner det ordet. Okej, det måste nämnas. Han känner inte av det. Nej, han känner inte bara av och biter alla i benet. Kommer Stefan alltså. Löfven förbi? Ja, precis. Nej, eller hur? Och så Gustav Reinfeldt så bara... Nej, så är det med det. Jag ska inte säga att den är intelligent, jag bara säger att den gör så. Okej, det känns som att det är något som hon har lärt honom. Jag tror inte det. Så, ja, det tror jag faktiskt. Ja. Kanske. Sosse, bit. Ja. Skall. Skrämt henne. Ja. Jaha, ja. Vad är det vi ser henne där på den här bilden? Ja, det är i New York-hemmet har jag förstått. Tjuslådigt. Men hon bor väl inte kvar där längre, va? Jag bor inte hon i Sverige nu? Jag borde kunna svara det här, men jag tror att hon faktiskt bor i New York. Ja, okej. Okay. Ja, finns det inte så mycket sossar i New York? Nej, det gör ju inte det. Nej. Så då är det lugnt. Då är det lugnt. Vi tar nästa. Ja, det gör vi absolut. Jag ska prata om Pernilla Andersson och Dregen som fick en son i fredags. Och det har väl i för sig de flesta hört. Grattis säger vi. Ja, grattis säger vi till det. De hade kämpat jättehårt, vet jag, för att det skulle bli så. Och det satte sig till slut. Jag fick tips här i höstas att det var så, och det var ju då ingen som hade skrivit om det. Och jag gjorde då, får jag säga, i efterhand misstaget att höra av mig till dem. Jag fick ett väldigt initierat tips. Att hon var gravid då, just. Ja. Att det var så. Fattade jag det så. Men man vill ändå vara schysst där och ringa och säga, ja, kan du ge en kommentar? Jag vet att det är så. Jag uttryckte mig någonting i stil med att jag står i begrepp att skriva om det här. Och därför så vill jag gärna få en kommentar. Och hon blev jävligt sur på det, för hon tog det som någon sorts hot. Liksom. Nu var det ju så, hon var gravid och sonen är nu född. Mm. Så att hon dundrade ute på Facebook och Twitter och skrev att Hans Kimoda skriver, eller meddelar att han ska skriva om det här. Och då kan jag lika gärna ska säga det här. Så att vi är glada att säga att i januari så ska vi få en liten bla bla bla. Bättre föregå. Vi har ju pratat om det här lite, det här med att nu mera har kändes sina egna kanaler. Precis. Perrelli med sitt barn till exempel förra veckan. Och så. Ja. Och det är lite, alltså det är väl bra. Ja, för er. För oss. Så vi kan meddela när vi själva känner för. Ja, och på ert sätt och allt sånt där. Men har du någon sorts lyhördhet om någon uttrycker en, du vet, en vädjan om att men du vet, jag vill inte att du skriver om det här. Vad känner du att du drar en gräns? Det beror alldeles på vad det handlar om. Ja, okay. Är det någonting positivt så har jag svårt att se att det skulle vara så hemskt. Det är ju bara det att de bara generellt sett inte vill att det ska skrivas om det. Nej, okej. Okay. Sådär. Ja. Så att i det här fallet hade jag nog skrivit, hade hon sagt nej, jag har inga kommentarer, då hade vi nog skrivit ändå, för jag hade så pass säker källa. Är det skilsmässa eller sådär, så då tror jag att vi hellre friare än fäller, det vill säga det. Inte skriver. Ja, just det. Om de verkligen ber, vi måste gå ut till våra anhöriga först. Ja, men de kan verkligen säga, Hasse, vi har ett jätteproblem och vi jobbar med det. Jag lovar att höra av mig till dig om det liksom blir så att vi faktiskt skiljer oss, men just nu är det struligt. Nu är det jobbigt, Då lägger man och det har hänt mig flera gånger och då har jag faktiskt... Det är väldigt fint av er att göra så, tycker jag. Ja, det är schysst. Jävligt schysst. Då tar vi nästa. Ja, absolut. Vi ska prata lite om gaygalan som var i fredags, eller måndags. Den var ju rolig på alla sätt och det var väldigt stort med Victoria som delade ut pris och Kajsa Bergqvist gick ut och berättade eller visade upp sin Kristina för första gången. Du menar på röda mattan då? Ja, absolut. Alltså, de har ju gått på gatan liksom, det var första gången de så att säga valde att officiellt visa sin kärlek. Coolt. Det var lite kul, men jag tycker då det är ännu roligare med de här klädchockerna.
Som, alltså, Pekka Heinos är ju underbar. Ja, man kan säga att det är ruter i honom. Ja, verkligen. Det kan man. Herregud, vilken kökshandduk. Men ja, det, han gillar ju att klä sig på det där sättet. Ja. Det ska man ju uppmuntra. Ja, såklart. Mer extravagant. Det är ju roligt när folk sticker ut. Ja, det är absolut. Absolut. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.